allihopa! Hello. Vi ska köra den här taggen. Jag har ingen aning vad den heter. Men vi kör ändå. Okej, första frågan. Skulle du hellre gå ut med rufsigt hår och fin makeup? Eller fint hår och inget smink? Fint smink och rufsigt hår. Jag med. Skulle du hellre raka dina ögonbryn eller att dina ögonfransar faller av? Ögonfransar. Jag med. Vet du varfför? Det finns lösa fransar. Ding! Clever girl. Skulle du hellre vara tvungen att handla endast på Mac eller Sephora för resten av ditt liv? Sephora. Jag med. Varför? För att de har fler märken. Ja! Oh my god, I'm so twinning. Skulle du hellre bära läppglans eller lipliner? Jag fattar inte frågan. 80s perm. Perm. Du är så sperm. Jag vet inte så här då. Skulle du hellre bära lippglans? Läppglans slash eyeliner eller se ut som 80-talet? Den frågan va? Läppglans. Jag med. Du hellre lämna huset med en skarp foundationlinje eller överdriven rouge? Påskkärring eller... 40s. Jag skulle tagit rouge. För att det är fler som har rouge. Fast i och för sig, foundation kan du ju dölja med halsduk typ. Jag skulle ta rouge. Ja, jag tror också jag skulle ta rouge faktiskt. Skulle du hellre bära... Va? Hellre. Skulle du hellre bära MC Hammer byxor eller bike shorts offentligt? Okej, ändra frågan. Skulle du hellre bära motorcykelbyxor eller cykelbyxor offentligt? Nej, cykelbyxor. Du är såna korta, såna shorts som sitter extremt tight. Cykelbyxor? Jag med. Skulle du hellre ha en dålig orange spraytan eller riktigt konstig solbrännslinje som inte kan täckas? Orange eller fula solbränns... eller fina fula linjer med rosa sola? Solbränns... Varför då? De går inte att täcka. Jag vet inte. Jo. Jag tror att jag skulle ta spraytan för att det är fler som är orangea. Det finns jättemånga som är orangea. Jag såg en här om dagen. Skulle du hellre ha en dålig frisyr eller dålig hårfärg? Dålig frisyr. Jag skulle ha dålig hårfärg för att komma färga. Du får färga om den, man tycker den är dålig. Aha. Frisyr måste du liksom vänta tills det blir långt och så klipper. Men gud, om min stol bara. Jaha, det var så, men då är det dålig hårfärg. Vad tyckte du jag menar? Jag tror det var typ såhär, någon frisyr som har gjort typ såhär flät. Jaha, ja. Näst sista fråga. Vilket vill du helst ha kvar om YouTube eller Twitter tas bort för alltid? Vänta, vad? Vilket skulle du helst vilja ha kvar om YouTube eller Twitter togs bort för alltid? Ja, jag har inte Twitter så... Jag har Twitter, men det, om det är YouTube eller Twitter så är det YouTube som stannar kvar. Samma här. Hoppas. Sista frågan. Skulle du hellre sluta med makeup och borstar eller mascara? Mascara. Jag har knappt mascara på mig. Nej. Jag skulle avsluta med makeup-borsten. För jag går utan mascara. Tänkte du ta så här rouge bara? Ja, man kan det. Man tar på fingrarna så här som där. Hur fint skulle det bli? Jättefint. Mm. Det var alla frågor. Så nu vet vi vad som... Jag trodde du skulle gå ut. Vi ses i nästa video. Puss och hej, leverpastej.